Från Melhus till Paris höll han den norska fanan i ett modigt grepp. Med osviklig vilja satt han evigt avtryck på travsporten. Chan Rags. Det var i Tröndelag hemma hos Noralf och Kristin Bräcken som den bruna hingsten med de vackra anletsdragen först mötte världen. En värld han skulle ta med storm, både som unghästdominant och internationell storloppsvinnare. Under Chan Rags första tävlingsår slutade 13 av 17 starter med vinst. Där segern i norsk travkriterium var den givna höjdpunkten. Krånglande ben på den norske krigaren stoppade dessvärre segertåget i derbyt året efter. Men 8 segrar på 12 lopp vittnade ändå om att viljan och hungern var oförändrad hos Norges bästa. Familjen Bräckens gunstling presenterade sig på allvar för den breda publiken följande levnadsår. Storseger i såväl Sverige, Danmark och Finland gav eko ute i Europa för Hortonsonen. I ett halvt årtionde var Chan Rags lika självklar som framgångsrik på den internationella storloppsscenen. Populär och kraftfull såväl på hemmaplan i norskt mästerskap eller som bronsmedaljör i elitloppet. Karriärens största triumf skulle chocka en hel travvärld när Chan Rags 1995, ansedd som chanslös inför loppet, krossade världseliten i Prix de Belgique via en våldsam avslutning. En rörd och fåordig segerkusk hyllade sin häst och fick motta sitt hemlands kärlek och uppskattning. Ja, kändes bra på förhållande, så jag hoppas han skulle göra ett bra löp. Ja. Är det din största seger i ditt liv? Ja, det vinner sen är jag enda ut. Ja, i Paul Wee och Ipa skulle han sen sig komma Munich. 7 månader senare skrev ekipaget ny travhistoria när de vid seger i Sankt Michel Ayo tangerade Copiads världsrekord på 1:10,7. Tyvärr har inte alla sagor ett lyckligt slut. För familjehästen från Blekegård slutade livet tvärt när han som 12-åring efter drygt 2 års frånvaro gjort sensationell comeback och vunnit på Bergsåkers travbana i Sundsvall. 20 minuter senare hade Norges största travarhjärta slutat slå. Chan Rags vann nästan hälften av sina drygt 150 starter och med över 6 miljoner insprunget är han otvivelaktigt en av Norges bästa genom tiderna. Men kanske ännu mer en stolthet för den norska travsporten med sin röda sulky och familjen bakom sig genom Norden och Europa. Han bar ett helt travland på sin manke och är fortfarande en hjältesaga skriven i rött, blått och vitt. Chan Rags, välkommen till Hall of Fame.